Europainformation, land. Europainformation, det är tydligt enklare för nationella parlamenten i varje medlemsstat. När man börjar skolan är allt nytt och spännande. Att lära sig ett stort äventyr. Om man inte ser, hör, förstår eller rör sig lika bra som andra barn är äventyret ännu större. Kommunerna har ansvaret för att ordna en bra skola för alla. Men barn med funktionshinder behöver särskilt mycket stöd och kanske också speciella läromedel i skolan. SIH ger föräldrar, skolpersonal och kommuner råd och specialpedagogisk handledning så att elever med funktionshinder får det stöd de har rätt till. Vi utvecklar också anpassade läromedel. Du som har barn med funktionshinder, vänd dig till SIH för mer information och råd. Handikapp är inget hinder för utbildning. Från den 1 juli år gäller en skärpt tobakslag. Du har rätt till en rökfri miljö. Ta dig den rätten. På skolor, daghem och fritidshem ska det vara rökfritt. Det gäller även utomhus. Kommunens miljö- och hälsoskyddsnämnd vet mer. Någon har sagt att livet är som att vandra i en korridor med dörrar ut till olika möjligheter i tillvaron. För en narkoman kan samma korridor bli till en mardröm. Livet går baklänges och dörrarna ut till tillvarons möjligheter, de stängs. Tullen och polisen arbetar med att stoppa smuggling och försäljning av narkotika. Vet du något som kan vara intressant för oss? Ring 90 000 och begär narkotikatipset. Du behöver inte uppge ditt namn, du får vara anonym. Ja, hallå. Ja, det var från Riksskatteverket. Ja, du behöver inte vara orolig. Jag undrar bara om du har fått kuvertet med ditt röstkort och att alla uppgifter är riktiga. Om inte, kontakta ditt lokala skattekontor senast den 25 augusti. Ja, då tackar jag för mig. Så en kort och minu som vi kan läsa. Yes. Tack ska du ha. Tack. Lås din cykel med godkänt lås. Då har du större chans att få behålla den. Så här ser det ut lite snett uppifrån när du försöker flyta utan flytväst.